1-2. Vänster 3 minuter vid krön, höger 2 plus i vägskäl. Vänster 4 halvlång 100. Krön, vänster 4 plus 100. Vänster 4 halvlång, höger 3 plus halvlång 150. Vänster 4 plus 60. Höger 6, 150 över krön. Yep. Höger 5 minus 100. Höger 6 över krön 60. Höger 5 minus 100. Krön till över vänster 1 i vägskäl, hinder inne rytte. Vänster 4, 100 över långt krön. Höger 4, 80. Höger 5 minus 80. Vänster 4 plus halvlång. Höger 5 minus 120 förbi vägskäl. Höger 4 plus halvlång. Krön 50. Höger 5 minus halvlång 150. Och. Vänster 4 plus 80. Vänster 4 plus. Höger 4 plus eller krön 80. Pass, krön 40, höger 3 minus, öppna förbi vägskäl, vänster 4, pass, öppna vänster 1, höger 2 minus. Vänster 5 lång, 94, höger 4 plus 80, vänster 3, 80 över krön, vänster 4 plus, 40, höger 4 minus över krön, 50, pass, höger 3, halvlång över krön, 30, höger 2, vänster 3 plus, lång, höger 2 plus. Det är vänster 3 plus lång, eller vänster 3 lång. Ja, och ja, höger 2 plus. Vänster 4 plus, lång över krön 100. Pass, höger 2 plus, krön i vänster 4. Vänster 3 minus, höger 2 plus. Vänster 4 plus, höger 5 40, pass, höger 5 krön i vänster 3. Höger 3 plus, krön ner igen. Vänster 2, höger 3 minus. Vänster 4 plus, höger 3 plus 80. Pass, höger 4 minus krön i vänster 2 minus 50. Höger 4, nummer 3 minus. Vänster 3, öppnar över krön 60. Mål i höger 3 plus. Vänster 4 plus, 80 i höger, stopp. Åh, vad skönt. Där känner jag mig lite lost ett tag. Nej, det är lugnt. Och nu har jag kramptår. Har du bromsat? Jag har bromsat. Hej, hej.